God morgon. Tog en rejäl sovmorgon idag. Ja, jag är ute och ska fiska en hel dag, tänkte jag. Jag kom hit igår efter att ha fiskat med en kompis i Vättlefjäll. Fick inget napp. Han hade faktiskt en gädda på, men han blev för ivrig och slet loss den. Annars var vi var mest där för att chilla och sola och bada. Men jag tog med mig väskan och grejer, så att jag fortsatte in en bit på leden. Och nu är jag här och har sovit här i natt. Inte sovit något speciellt mycket. Sovit en timme hit och dit. Somnar en timme och så vaknar man och så somnar man. Jag fick en rejäl sovmorgon i alla fall. Jag gick inte upp förrän vid 8 typ. Och nu ska det bli en strålande dag idag. Jag tänkte fiska lite här. Så får vi se. Så kör vi en hel dag här och så går jag hem imorgon bitti sen. Tjingling! Skyrsjön alltså, eller Kyrsjön. Man kan paddla igenom här med kanoter ifrån Vättlefjäll då, stugan här. Och kommer man hit, sen kan man fortsätta. Det finns många sjöar bort igenom. Men det här är den första som avsticker ifrån Bohusleden, kan man säga. För Bohusleden fortsätter rakt fram, eller ja, upp mot Fontaine där. Och där svänger man av mot Vättlefjällsleden istället. Och det är där jag är nu. Precis i början av den. När man viker av. Hittat en liten udde för mig själv. Så är det. Thank you.
Det blev ingen fisk. Jäkla konstigt. Jag brukar inte få fisk faktiskt. Men det är inte hela världen. Det är inte hela världen. Det är det här som är kul. Jag bara får komma ut. Oh, ja. Men jag kör korv och så har jag gjort så jag kan steka bacon över. Så blir det korv och bacon. Ja, så imorgon bitti så packar jag ihop och drar det igen hem. Jag varit lite hungrig den här resan. Jag hade alldeles för lite mat med mig. Och så har det varit så otroligt varmt. Det är väl därför jag inte nappar heller. Över 30 grader måste det ha varit idag. Och igår. Så... ja, lite för varmt. Men det har varit trevligt. Och just Vättlefjäll här. Det är otroligt vackert. Är det. Så det är inget jag ångrar. Men det ska bli skönt att komma hem lite. Jag ska lägga mig i hammocken nu. Efter maten. Nästa gång så blir det nog... tror vi kör... Bohusleden då. Sista etappen. Jag gick ju 1-13. Så nu ska jag gå 13 till 27 eller vad det är, upp till Strömstad. Så då tar jag tåget upp till Uddevalla. Och så fortsätter jag där. Jag har mat hemma för 8 dagar. Jag tror jag ska klara mig på 8 dagar. Lagom tempo. En 2 mil om dagen ungefär. Så då ses vi då. Tja! Say something that will make my day. Cause these memories of her won't go away. They're haunting me so I can't sleep. She was a pretty little liar who cut me deep.